Ja, men hej allihopa och välkomna tillbaka till ett helt nytt spel på min YouTube-kanal här. Idag ska vi testa Pug. Jag är noob. Jag har aldrig spelat Pug i hela mitt liv, så jag fick låna min kompis Anton Pandis, men han är här. Jag tror inte ni kan höra han, men han är här. Ni hörde inte han, men ja, han heter Anton. Så, nu så. Men jag ska då testa Pug första gången. Ja, jag lyckades. Ja. Det är okej på något sätt. Lyckades. Jag klickar fram som man söker match. Jag har fått förklarat för mig att man är... Jag förstår att man går med VAS. Alltså WASD. Ja, med space antagligen. Och tab ska man tydligen plocka upp vapen med. Okej, så jag kan klicka F också. Okej, så tar jag på skrivet. Jag vet inte riktigt om mitt spel har hängt sig eller något nu. För jag har inte världens bästa. Jag har hängt sig i tanke på bara där. Det tar lite tid. Jag har inte världens bästa dator. Men jag tar sig. Och jävlar, nu kommer in här. Det måste tänkas. Ah, ja. Jag har... Jag sa det. Ja. Tänk den. Klipp, jag blir död. Okej. Okay. Vi räcker alltså i... jag spelar. Nu är det. Kan han hålla käften? Han håller på bara, kör! Hello. Okej, nu ska vi då hoppa här då. Nej, landningen, jag ska klara allt här. Jag tror jag. Ja, det är jag inte. Då ska vi hoppa nu. Ja. Dagligen ska man väl tippa rakt ner. Mot de containrarna typ. Jävla fort, jag åker fan i 130. Jävla det här kommer. Nej. Okej, så det ska tydligen vara bäst loot till dem om det åker då. Det är som att man spelat Pug vet kanske. Jag är så van med sådana. Okej, jag tror jag kommer med. Au! Okej, det är inte bara för er det hackar. Ska vi in här? What the fuck? Vad är det här? Det här är synd. Okej, nu laddades det in. Då, vad är bäst? Vad brukar jag säga? Okej, jag hittar Red Bull. Men jag kommer ju för fan dö ditt fönster. Jag är inte snabb! Finns det någon snabb knapp att lota? Nähä, så det... Ja. Där. Okej. Ja, vänta. Åh jävlar, nej det där var jobbigt. Det var på tok för lite i sikt. Åh jävlar, den här är... Okej, så det här känns lite... Alla vapen.
Okej, okay, så hur får jag fram min AK? Okej. Scrollar man får få fram AK igen. Okej, okay, nu gör han någonting här, så jag vet. Jag tror jag måste... Okej, okay, alltså... Jag kan faktiskt... Jag är inte dum. Okej, okay, det är tydligen bättre då. Okej, okay. Det där ser ut som jag vet inte vad. Sniper, scope på en jävla AK, det ser... Okej. Jag tar hans suppressor. Ja. Vad är man? Ja. På ryggen. Kom. Edvard då. Ska man på pistol? Nej. Okej, okay, så man behöver inget mer. Okej. Okay. Jävlar vilken fel kärlek. Här är vänt. Jag är uppe i trappan. Oj, jävlar. Okej, okay, som ni såg, jag är inte så... Det är nog... Där borta. Nej, jag blir lurad av min egen grej. Ja, här är tjocken. Jag tar hjälp. Är tjockan bra? Okej. Okay. Okej, okay, borde jag dra min... Här är en hangar. Okej, okay, långt. Fem. Det gör jag ganska långt. Dra min hit. Det ska finnas en svår. Det är en väg här. Jag är bakom. Vad är det? Jävla skiktet. Kontroll. Full stop. Ja, om man på den gör. 51 stycken som lever. Det är 30 sekunder. Du, ursäkta om ni taggar, för jag ser att det är 50. Yes. Det är lite krävande det här. Är det hitåt eller? För att det är lite krävande det här spelet. Den kommer på lite annat. Det är inte era datorer, utan det är min inspelning. Så, nu vet ni det. Du är 50 personer kvar då. Nej, han bara, han spelar in och han suger på spelet. Högra bro, det här då. Jätte. Jag är här då. Oh, jävlar, är den bilden bättre? Nej, den... Ja, oh, det var här PewDiePie då. Det var lite ful ord. Ja, jag vet. Nej, han tappar. Okej, så det är... Okej, så jag dog av fall. Okej. Okay.
Ja. Okej. Okay. Exit this match. Ja. Vi kan höra oss i nästa inspelning. Nästa inspelning med Anton Pande här istället. Jag tror det blir lite bättre. Så vi hörs nästa video. Glöm inte gilla, glöm inte prenumerera. Och så hoppas att det är en sån här kort. Ja. Så hej så länge.